tjena, hallå. Det är läskigt. Misstänker att det här inte är en brother sedan AIG. Men 2016? Shit, på fritt. Vid mejkorgen? Nej, ensam. Så här. Jag hade blivit chockad och sen hade jag nog sakta men säkert stängt igen schaktdörren. Och sen ringt. Det skulle tro jag. Ska vi åka ner igen? Ja, det vågar vi. Ingen säkerhetstest här inte. Ja, det här är på honom så det är godkänt. Men man måste göra precis här, tycker jag nog. Jag tänker vänta lite. Mm.